Värsta feta grisen, lukta feta fisen. Men vet du vad, det är bra dag idag sin dörr. Nej, jag kunde inte. Satan, jag missade dörren. Men det gör inget för den här grisen. Han kan inte ens gå ut genom sin egen dörr. Eller han kanske inte vill. Vad är det du vill egentligen, grisen? Vad är det du vill med? Nej, kasta inte mjölkigt gegg på mig tack. Eller klister, vad är det för något? Jag vet inte, vill inte veta. Jag vill bara att du ska dra härifrån. Jag skulle jättegärna vilja äta dina revben, är de smaskiga och goda eller? Jag tror att de är, oj jäklar. En gris som tar sönder sin fönsterruta, då ska man äta sig för. Alltså grisen, lugna ner dig! Dra till svinstian och svida runt lite sen. Nu ska jag hoppa in och ta för sig något, förstår du? Wow, nej missa! Rumpa! Fart rumpa! Så många saltiga rumpor blev trasiga den dagen för deras bajsiga kalsonger blev för gula och bruna så man kunde inte ha dem. Jag fick ha dem på huvudet. Jag pajkade ditt fönster, nu kom och ta mig. Han vill inte. Han vill inte komma och ta mig och det är bra. För jag ska ta och hoppa. Hoppa! Hoppa till nästa plattform och nu är hajen död. Bra, för jag hatar hajar! De försöker inte bita mig i rumpan. Jag får inte göra sånt. Min rumpa, den ska vara för sig själv och obiten och fräsch och hel. Nu ska vi ta och förstöra. Kom iväg med dig. Stick då. Så, äntligen. Den ska förstöra lite grindar och grejer. Ska vi stoppa den? När den närmar sig. Oj. Vad är det som händer där borta? Kolla, den bara trasförstör allting. Och här kan vi inte komma in. Är det stol i vägen? Någon har lagt en stol i vägen! Fylld med snor så att det är helt geggig. Går inte att sitta på. Det var en klet, greggiga snor, grön äcklig. Jag hittar min skiftnyckel! Och här är min hundmatskål. Men jag är ingen hund. Varför får jag äta mat? Hundmat? Mat ur en hundmatskål? Usch vad snuskigt. Alltså grisar, jag slutar behandla mig som en hund. Du är ett djur, men inte jag! Eller jo, det visste. Jag bara skojar, men inget hunddjur. Alltså skärp dig, skärp dig. Stick. Stick ifrån mig, stick ifrån mig. Jag ska bara ta mig. Uppåt. Jag ska upp till din lilla steg idag på kanten där. Alltså varför har du byggt en berg-och-dalbana runt huset? Det är askul! Det är ingenting med grisar. Grisar åker inte berg-och-dalbana. Eller gör de det? Alltså du är ingen riktig gris, du är en grisman. Vad heter det på svenska? Pigman heter väl på engelska. I Minecraft. Men på svenska, där heter det grisfanatiken. Pang! Jag fångade din näsa. Eller näsa, tryller med. Yes, baby. Ta tillbaka din skiftnyckel, ta den. Den är ful. Den är ful och stinkig och äcklig. Vill inte ha den och mer. Ta den här stolen och pang. Nej, vi måste ju skriva med hjulet Julensson. Hjulet Julensson, vad la jag det? Jag tror det här borta. Just det, där är det där. Kom och gå in. Tjocka feta kocken, han lagade mig en god fet korv gjord av gris. Inte den här snubben. Eller var det? Han kanske tog en bit av din skinka, grisen. Är det därför du är så arg? Du har ont i skinkan. För kocken tog en bit av din skinka och skinkade. Jag tror vi kanske behöver en gång till. Ja, nu stannar stilla din lilla trumba-dumba-bumba-bumba-bana. Trumba-dumba-bana. Här nere finns en nyckel. Just. Ta den snorgröna nyckeln som grisen har snorat ner helt totalt. Och köpt ner den i toaletten och virvlat runt den och bara haft massa puffestuff. Yes. Jag fick en snorig nyckel. Den bara oj. Men vad gjorde den med? Vad ska jag inte göra? Vart tog grisen vägen? Grisen, jag saknar dig! Kom och jaga mig, snälla någon! Jaga mig, grisen! Jag känner mig så ojagad! Jag vill jaga ond! Kom igen! Du. Kom och sådär! Whoop. Åh, vi ska ju in där, men satan, just det. Naja,
Tu spotta på mig sen, väldigt snuskigt. Vad hände nu då? Varför flög han med stjärten bakåt? Kan du förklara det för mig, Gisen? Förklara det för mig nu! Eller håll tyst för alltid. Vad gör han? Grisen flyger för seger! Wow! Vilken cool gris, han kan flyga! Jag trodde aldrig hela mitt liv att jag skulle se en flygande gris, men banne mig! Titt. Ha, Gisen. Han lusade. Han lusade så hårt, han lusade. Och det är bra för mig, för jag vill vinna. Då kan man ta en gris som vinner. Vart tog den där lilla stjärtpelaren vägen? De kastade mig. Men nej, vi ska ju ta andra sidan. Först hit ska vi ingenting att göra. Rumpi-rumpo. Här är mitt dockhus, jag kan ju bo här. Jag kan nästan krypa i mig så liten. Vi går ner. Vad börjar de? Fast inte grisen kommer att ta mig, för då är det kört. Men jag behöver en gris. Jag måste förstöra en zönderruta. Vad är detta? Det var någonting. Don't die!